Jag heter Jessica Norberg och jag är venerolog här på ungdomsmottagningen. Vad är en venerolog? En venerolog är läkare med specialitet inom hud- och könssjukdomar. Så vi är också hudläkare och vi jobbar med underliv och den typen av olika problem som kan uppstå i underliv. Vad kan jag få hjälp med hos dig? Av mig som läkare så kan man få hjälp med om man upplever bekymmer av olika slag. Om man kanske misstänker att man har en könssjukdom. Men vi kan också titta, bedöma olika typer av utslag. Om man har besvär med klåda, att det kliar. Problem med flytningar, att det svider när man kissar. Eller om man har funderingar kring förhuden, att den inte riktigt är som den ska. Eller penisen, att man undrar om den ser normal ut. Sen kan det ju vara så att man får lämna prover och då brukar det oftast handla om ett urinprov eller ett blodprov. Hur går det till hos dig? Besök hos mig, det går till så att vi först sitter ner och pratar och man får berätta för mig vad som är anledningen till besöket. Och jag ställer också lite allmänna frågor om man står på några mediciner, om man är allergisk mot någonting och sådana saker. Och sen så efter det så brukar jag undersöka och det gör jag på britsen. Och då tittar jag och känner och jag undersöker underlivet helt enkelt. Och det brukar inte göra ont och det brukar gå ganska så fort. Här är ju en undersökningsbrits. Jag brukar undersöka killar i liggande. Då så får de lägga sig här på britsen. Raklång med huvudet på kudden. Och så får man dra ner byxor och kalsonger. Och det känns ju hur märkligt som helst förstås. Det vore konstigt annars. Så de flesta brukar känna sig ganska obekväma i den situationen. Men undersökningen brukar gå ganska fort. Och då brukar jag bara känna och titta på snoppen och pungen. Och se att allt är som det ska. Och det är det ju nästan alltid. Vem kan gå till en venerolog? Till mig som venerolog kan man komma som tjej eller kille eller icke-binär. Om man till exempel upplever att det är svårt med sex på något vis. Man kanske är nervös innan, man är orolig för att jag kan inte få stånd. Eller jag kan inte behålla mitt stånd eller jag får för tidig utlösning. Eller för sen utlösning. Men det kan ju vara andra bekymmer också, att man har funderingar kring kroppen på olika sätt. Alla sådana saker kan jag titta på och hjälpa till med.